fråga, vad ni vill veta. Så om du vill att just din fråga ska vara med, så tycker jag att du ska skynda dig och kommentera, skriva på Kik eller på Instagram. Så för jag kommer ta de frågorna som kommer först liksom. För jag kommer ta när jag känner för när jag har fått mycket frågor.